Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Farming Simulator Sudan. Jajamän. Vi tänkte köra lite skogen idag. Ja. Vi har lite planer på vad vi ska göra sen framöver, men vi behöver ha pengar till det. Vi har inte gjort något sådant skogsavsnitt på länge, tror vi. Nej, det har blivit mycket där i streams. Vi håller på runt skogen, men vi har inte bara kört, tror jag. Nej, vi satt ju trän sist, så att... Ja, precis. Det är väl lite... Ja... Vad har vi tänkt köpa då? Vi hade tänkt att köra lite bal och sån här skit. Så vi ska köpa, vet du, en Wind Rover och sån här liksom. Fixa balar. Ja. Det är väldigt enkelt sätt tycker vi att skaffa pengar också. Ja, i alla fall på 15. Vi vet inte riktigt om det är samma priser. Nej. Tommy sa väl att det var billigare eller sämre priser nu, men... Kanske. Det var ju fortfarande jäkligt bra priser, så det kanske är bra. Ja. Annars så kan ju ni kommentera vad ni vill att vi ska göra lite i avsnitt. Nu kommer ni ju kanske inte kunna påverka det avsnitt som kommer härnäst, men ni kan ju skriva lite vad ni vill att vi ska hitta på i spelet. Mm. Och kommer tjäna mycket pengar på. Många har ju skrivit solrosor, men om ni skriver det, då vill jag ha en förklaring på varför vi ska ta solrosor, för att det är sämre pris än sojabönor. Är det så att man får mer solrosor än sojabönor per skörd? Eller hur menar ni? Det beror ju också på lite om hur man gödslar, men det har vi inte gjort än. Så man utgår från att man inte gödslar. Ja, men precis. Att man liksom, man gör ingenting annat förutom att man bara sår dem och skördar dem. Och säljer dem. Och sen vill vi inte ha det på korna heller, tror jag. För det känns omständigt. Ja, då måste vi nog ha lite bättre maskin. Eller då måste vi ju väl ha balar, va? Ja, jag tror nästan. Så vi inte kor i alla fall. Inte kor riktigt än. Men sen så kan det vara en liten bisyssla. Ja, precis. Kom igen. Vi kommer dit. Ja, precis. Kom igen. Så nu kör vi i skogen. Vi kör i skogen. Vi har flyttat på alla grejerna. Har du visat det? Nej, jag har inte kommit dit än. Men varför? Why not? Hallå? Nu. Det är säkert jättebra. Kör ner hela den här stubbfräsen i jorden, va? vi är här borta nu. Det här har vi ju, här har de sått, grabbarna sått massa här. Vi kan så lite till sen. Åh, oh, nu kan ni förkullen. Eller skulle vi så bara längs med vägen, eller det kanske kvittar. Nej, jag vet inte. Det är väl bara köra. Ja. Kan, om du vill. Du kan ju ta så där vi har flyttat in och ner. Vi har flyttat nu. Mm. Det är lite barmark. Så nu är vi här borta. Var är vagnen med lamporna? Den står kvar där borta. Mm. Eller vagnen har jag smått, men plantorna är kvar där. Och, nej, men den med lamporna. Den vet jag inte vart. Ja, den står där med, där den stod förut. Mm. Den kan vi flytta upp. Hämta den med den blå traktorn. Ja, men som sagt, det är lite, jag skulle vilja ha en sån där vagn, fast att lamporna är lite runt om. För så har vi typ som på brandbilarna. Ja, men då ser man ju liksom runt överallt. Det är liksom, visst att det är bra fokus på den här, men liksom, ja, det är ju där som, det är fokuset som är. Ja. Annars får man köpa massa av sådana här och sätta runt dem. Fyra stycken som man... Fyra stycken, ja, och sen har det varje håll. Nu ska vi se, jag kan inte de här inställningarna. It turn off. Det är bara att sätta på och sen är det musen, tror jag. Var det för stödhjulen? Nej, det var för att rikta. Det är samma. Stödhjulen är att hoppa på när man sätter på den, tror jag. Mm, ja, så. Så kommer vi nog vilja ha den. Bästa tipset jag någonsin har fått är hur man får den här med F1, alltså. Ja. Jag kör den med, jag tror jag kan alla kontroller. Ja. Ja, den där har jag dålig kontroll på, eftersom den är så ny. Men annars så, jag tycker att jag har riktigt bra kontroll på typ när man använder gripklo och sånt. Ja, precis. Oh, jäklar, vad bra. Så, eller? Ja. Det är också störande att man måste sitta i en traktor för att kunna köra den där.
Åtminstone för att stänga, sätta på. Ja, precis. Men alltså, varför skulle det behövas för att vara en traktor? Det finns ju inget så här som mer än att man kopplar ihop det bara. Mm, precis. Det ser ut som det laggar lite. Jag vet inte. Kan göra det. Förut så var det lite skumt med, har du kört på min lille här? Du rör distalten mitt i. Ja. Mitt i vägen. Det kan vara så att det kan bli lustigt i skärmen. Det var så förut, men jag vet inte. Hoppas inte på det. Stubbar skulle vi ta. Stubbar finns här. Skulle du inte plantera med den här? Jo, just det. Det skulle jag också göra. Nu har vi tagit alla som är här uppe. Jag ska ta de här stubbarna först. Där har vi ett. Men, och det är ingenting hos fåren eller grisarna? Eller fåren. Ja, det är lite skit hos grisarna att plocka och fåren med, antar jag. Ja, de grisar ju alltid, alltså. Men jag vet inte, det är ju så här när man häller i det där i halmen, eller vad säger man? Där vi får ifrån. Ja. Jag vet inte om det är det som att det är lite det är därför det står cleanless, liksom. Jag vet inte heller, jag vet inte hur det funkar. Men när jag åkte förbi där och grisarna såg det ut som att det var man ser utanför. Ja, men det är det. Och jag vet inte om produktiviteten påverkas. Gör den säkert. Ja, det borde vara så. En glad gris är en effektiv gris. Det är så de säger. Och så har priset för flisen gått upp än. Nej. Och ullen är oförändrad. Ja, det är det blå fortfarande eller? Mm. Oj. Ja, då är det special till och med, va? Mm, vi sålde ju våran ull. Mm, ja, du hade inte kommit in då än. Nej. Oj. Vi fick ju 20 000 för den. Yes. En hel pall och 70% eller något. För. Mm. Så måste det verka. Nu man bara enkelt ska... All ull som vi tjänar nu, vi bara ställer den på ett ställe tills det blir en specialpris. Ja. Nu ska vi se, vi kanske behöver tömma skördetröskan lite. Ja, just det. Jo. Tror det, ja. Stannar och dumma. Hör det tröske. Då hade ingen mer det. Hej. Skit då. Får nog tömma lite i silon, tror jag. Mm-hmm. Där borde vi köpa en större flak till de här. Åka runt med det här första flaket. Vad gör vi det för? Nej, det är inte första, va? Men den där bak är det, va? Ja, det kanske är den som är det. I... Men om man ska köpa fält, Anton har tittat på att köpa fält, då... Sjukt, vad heter det, så här ADHD är det som inte kan bestämma oss. Ja, fan, vi håller på, men vi planerar ju. Ja, precis. Nej, men är det dyrare om det är grödor på? Det har jag inte tänkt på. Nej. Men kolla inte ni på fälten när vi körde en annan gång och sa... För jag kollar ju på fält 23 där, eller vad det heter. Mm. Och det kostar ju 145 000. Men jag förmodligen sa att det inte var så dyrt. Nej, då kollar ni inte på det alls. Jo. Det gjorde vi. Men ni kanske inte kollar priserna. Vi bara pratar om det. Jo, det gjorde vi väl, tror jag. Oj, shit. Det här var en fet sten. Jaha.
Kom igjen da, släpp det. Kom igjen. Du orkar. Det gjør du inte, nej. Ja. Nej, det laggar lite, gör det. Lustigt. Jag får... Tur att jag hade gafflarna på den här. Mm-hmm. Jag får lyfta den flaket lite. Från en sten. Jaha. Oj. Oj, oj. Oj, oj. Nu fastnar jag i flaket där. Jaha. Orast. Det går bra, vet. Lossna då. Förbannade. Ja, nu satt jag nästan ännu mer på stenen. Jag får putten. Putte, putte, putt. Oj då, oj då, oj då, oj då. Jag kör black screen på det här så de inte ser. Osh, tjena, nu skulle du kolla på mig. Oh, nu kom tåget. Tur att jag stod i vägen. Jag hade flygit åt fanders. Åt fanders. Det här kommer inte bli någon bra. Det blir inget bra, nej. Det ser jag. Och pappa här. Nej, skit också. Det aldrig går det där inte. Jag blir så trött på detta. Jag råkade hoppa ur den här när jag höll i träd. Jaha. Kom igen då. För satan. Kom igen. Vad trött jag blir på det här. Varför skulle jag göra så här för? Vi skulle ju hålla på i skogen. Jag säger inget. Nu. Nu snackar vi. Det är nu man ska se tåget komma där borta på tågrälsen och bara Så snabb är han inte runt. Voilà. Så, nu då. Nej, men jag tänkte fixa i ordning lite. Du hade ju ställt en traktor mitt i stan. Ja. Ja, men då var jag så här. Var när jag sålt ullen och så här. Vaknade din son. Skulle jag hoppa göra något annat, tror jag. Kanske. Sätta igång skördan kanske skulle göra. Aha. Åh, fy fan. Jaha. Grisolar. Ja, skopan är ju inte här. Inte den skopan i alla fall. Den är hos fåren, eller? Nej, grisen. Jag syns att jag har lampor på här. Sådär, och så kör vi varning. Här kommer jag. Se upp. Det skulle vara roligt om man kunde lägga ut egna vägar och sånt. Ja, vägarna är. Ja, man skulle ha ett verktyg eller något så här som man sätter på traktorn som man gör typ så här så det blir. Inte asfalt, men kanske liksom grus. Ja, precis. Och så svänger vi upp. Dra en väg här genom fält 4 som vi alltid kör igenom. Nej, den ska vi ju köpa sen då. Så. Ja. Åh, det är några så här på streamar som frågar liksom om vi kan byta karta, men jag vet inte. Det känns som att det går aslång tid. Ja, men precis. Hur länge har vi inte hållit på med det här skiten? Åh, herregud vad de har grejsat till här då. Oj, oj, oj. Jag har så jävla ont i armarna. Överallt har jag ont i och för sig. Men... Sån jävla träningsverk sen igår. Oj. Det skulle jag inte ha den allting. Utan jag ska göra sådär och sådär. Och så ska vi fixa hem. Så ska vi göra så här då. Ja,
Jag spelar det här och någon kan kolla på farmen. Mm. Det är bra. Tema familjen. Och Elias fick en skördeskaj idag i sen julklapp. Ja. Ja, nu fick vi fira jul lite senare, ja. Mm. Kom igen där. Och så kör vi den där. 15% i skopan. Det var det värsta. Och sitter varningsblinkerna fram. Ja, där uppe. Ja. Smart. Hmm, hoppas ni inte har fullt med mat nu. För det kommer det mera. Hade de inte. Men visst fanns det en grisfoder färdig, va? Ja. Det är ju, skulle ju vara... Nej. Vänta 2 sekunder, jag måste springa iväg bara. Ja då. Det finns ju bara seed och fertilizer, solid och liquid. Det finns inte sån där. Det kanske finns en annan mod vi behöver titta på. Vatten då. B0. Elva. Det är inte bra. Vatten har ganska mycket fortfarande. Noll. Oj, skit. Nu är skördetröskan klar. Då kör vi Berten hit då. Oj, oj, oj. Vi hör om det hörs någon ljud på Antons telefon under slut snart kanske. Jag kommer inte ihåg när vi började spela. 52 tror jag. Allt var faktiskt. Nu stanna. Och så kör vi. Go, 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 go. Så. Så ska vi till den. Kan vi köra bort. Ram, pam, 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 pam. Stanna. Då ska vi se. Vi ska till den. Den. Undra om jag kan göra så här. Det borde gå. Oj. Så, och sen borde jag kunna hälla i det här alltså. Om man ställer en hög här borde inte det bli fyllas på då direkt. Ja, just det. För sen blir det fullt. Så det är det, ja. Så. Ja, det är riktigt det. Den tar ju sin lille tid. Nu har vi en massa stockar kvar där uppe. Jag tror vi har det. Så vi gör så här. Så. Har vi en massa stockar kvar där uppe, Anton? Och ta stockar. Hand om. Vad har vi då? Vad menar du? Ja, men sådana som vi har sågat för hand. Jag tror små bitar menar du, eller? Ja, på typ 4,5 meter. Men... Jag tror jag, så här precis innan vi köpte den där så såg jag en massa. Han ligger längst bort där? Ja. Ja, Tommy tog det mesta. Några hade buggat fast, de ligger där bara, tror jag. Jaha, okej. Okay. Vadå då? Nej, jag tänkte att jag skulle köra upp traktorn, men då backar jag. Ja, så kör vi upp. Jag tror inte att den behövs faktiskt. Nej. Det blir ett träd här, men det kan vi plocka för hand. Mm.
Ja, hopp. Och den kör. Då ska vi försöka hinna tömma den nu. Kan vi inte göra. Han kör åt andra hållet. Ja, vilken de är nu? Vagnen? Nej, 66%. Fortfarande? Ja. Då måste han vara sned någonstans. Han var där för 5 minuter sedan. Eller ja, förut när jag kollade. Mm, han är nog lite... Fan, nu gjorde jag så där igen. Det är nog den där som du måste vinkla. Ja, precis. Så nu. Nu åker det. Jag behöver flytta takten lite kanske. Eller jag kan skjuta ut den. Så. Känslig han där. Mm, verkligen. Ja. Han lär ju inte komma upp i 100, inte i alla fall. Men skämtar eller? Tack. Jaha, vad gjorde du när jag var borta då? Jag fyllde på grisarna. Mm. Men cleanlessen står fortfarande på 0 där. Eller på 11 menar jag. Det är hos fåren, det står... Hur stora bitar kan man lyfta? Ingen aning. 3 kanske. 2,5. Nu har vi 19 grisar, ja. Ja, de växer som fan, höll jag på att säga. Mm. Hur många köpte vi? Jag köpte 2. Några när jag körde med Tommy också. Men jaha. Sen, så vi vill inte ha den där lilla, eller hur? Den lilla vagnen, vi ska ju ha den där feta. Vad då för någon? Den som kan ta... Jag vet inte hur många grisar den kan ta. Ja, det är sån fraktgrej. Ja, precis. Nu kvackar de. Ja, vilken, vart var de? På Animals. Så, nu. Jäkla. Animals, där. Ja, det ser lite missvisande. Nej, den där stora. Ja, just det. Det är coolt. Måste ha en stor. Måste vara storproducerande, måste vi ha. Det står inte hur många jag kan ta. Nej. Måste man ha dollyn till? Men det har vi ju en. Ja, men det får vi ha en till liksom, till den där. Ja, får man ha. Brum, brum, brum. Ja, nej, men då är vi avsnittet slut för idag. Ja. Mm. Då hörs vi och ses i ett nytt avsnitt. Jajamän. Ja. Hej då. Hej då. Jaha, skulle du säga något mer? Nej, men skriv som sagt i kommentarerna vad ni tycker vi ska... vad vi ska hitta på. Förutom prenumerera. Att titta på en ny server. Ja, precis. Och kor. Yes. Och prenumerera och gilla oss på Facebook och på Instagram. På Instagram heter vi Gamingpappor. Ja, just det. Ja, Gamingpapporna fungerar inte. Det står att det finns ett konto, men vi hittar det inte. Nej. Yes. Men vi hörs och ses, gör vi. Hej då! Hej, hej!